Kisa, torsdag i juli. Skön sommarkväll. Café Columbias utegård ser vi här. En tom scen, om en timme kommer Fredrik Frallan Jonsson spela. Vi ser Emigrantmuseet och Café Columbia där. Sitter vi. Så här ser det ut. Fredrik Jonsson backstage. Så här ser jag ut. Hur mår du så här en timme före spelning? Men musiker brukar bli, eller artister brukar vara lite ofokuserade, eller kanske för fokuserade, eller, ja. Eller du är så rutinerad eller? Jo, no, men jag är för fokuserad kanske. Stämmer nog i så fall. Jag blir väldigt, det är mycket att tänka på ofta. Både vad gäller tekniskt, det tekniska och vad gäller själva framträdandet. Så att jag måste nästan vara för fokuserad. Men Café Columbia var du som är Kisabo och alltid har bott här och så. Mm. Vad betyder det för dig, eller vad är det för... Det var så här att förra ägaren till det stället, jag kommer inte ihåg när, vilket år det var, men hon ville ha någon musik en kväll och sen så bokade hon upp mig. Och då råkade Kjell Gustafsson, trumslagaren, vara hemma i Kisa. Så frågade, kan inte du vara med och lira ikväll? Ja visst, det var inga bekymmer. Och sen så, den nuvarande ägaren Erik här, ringde jag också då. Så han var med på bas och sen spelade vi, gjorde vi en blueskväll av det istället för. Mm. Och på den vägen blev de här kulturkvällarna. Kom igång så där. Vilket år var det? Kan det ha varit 2003 kanske? Och sen dess så har jag spelat här en eller två gånger per sommar. Mm. Varje år. Så att det betyder för mig att här har, hit kommer folk och lyssnar verkligen. Mm. Och det är ju sån här, ett mål jag alltid har försökt nå till. Mm. Att få alltså ömsesidig respekt, att publiken verkligen kan lära sig att det är, man ska lyssna, inte babbla. Nej. Och ja, det var utsålt redan i början av veckan och Kindaposten hörde jag skulle komma hit och recensera och lite sådär. Alltså? Och jag var här och kollade och sådär. Du har lyckats bli profet i din hemstad i alla fall. Du har aldrig bott någon annanstans, men du liksom... Du gör dina mest intressanta spelningar på hemmaplan, eller vad? Ja, det är ju så. Ja. Ja, det är lite sant. Alltså, profet i egen hemstad på är ju kanske på så vis att det funkar bra att spela här på alla sätt. Men jag har aldrig blivit recenserad för något jag gjort i något lokalt ingen annars. Men det är ju också så att det är svårt att bli profet i sin egen hemstad. Men sen hoppas jag att det kommer folk lite utifrån ikväll också. Man förstår ju, men jag har följt dina skivor som har gett ut, att du älskar Kisa och sådär. Men hur kommer det sig att man brukar inte ha en hatkärlek? Att har du varit på väg härifrån på allvar några gånger till Stockholm eller till Linköping eller något sånt där? Eller? Ja, aldrig Linköping. Men vidare sen. Ja. Av den anledningen att alla mina spelkompisar flyttade till Stockholm, så vill jag också. Mm. Men ja, jag var på väg seriöst en gång, riktigt ordentligt. Jag hade fixat lägenhet och allt, men då kom en tjej i vägen helt enkelt. Ja. Eller i vägen, hon var inte alls i vägen, utan jag valde att stanna kvar. Och det, om vi pratar hatkärlek, så kanske det finns naturligtvis inte ett hat, men jag kan känna vissa, precis som man skulle känna var man än bodde, att det kan ju vara vansinnigt tyst här. På gott och ont. Ja. Ibland blir man ju liksom rädd för att det är så tyst. Mm. Men jag har liksom lekt med tanken lite om man skulle bo i Stockholm. Men jag gillar Stockholm jättemycket. Jag gillar miljön och människorna och allting. Men jag blir för trött alltså. Jag blir för trött för snabbt för att kunna... Vad värdesätter det, den här närheten? Sådär. Ja. Och att inte vara rädd för landsbygden heller. Mm. För det är ett problem, tycker jag lite grann. Att man är rädd för landsbygden och man ska liksom dra härifrån och allt det. Men det finns en väldig charm här också, tycker jag. Faktiskt. Ja, om vi ska gå in lite till den röda tråden i den här intervjuserien, så är ju åldersnoja eller sådär. Du pratar om när du soundcheckar här, din ölmage, och jag vet inte om... Har du några, 35 är det bara i fjärmen. Men ja. Har du någon åldersnoja eller har haft, eller kommer du få när du blir 40, tror du? Eller så här, eller? Jag tror det värsta för mig är nog nu faktiskt. För när jag lämnade ungdomen bakom mig. Du har gjort det vid 35 också. Ja, men det gjorde jag väl kanske som i slutet av 20-talet. Alltså, strax innan 30 sådär. Mm. Och det var inga bekymmer, för jag tyckte det var så fint att bli lite äldre sådär. Och
slappna av lite, men sen börjar man tappa hår, man börjar få ölmage. Det är väldigt många människor i min närmaste omgivning som har gått bort också. Inte som jag 35, men man inser... Det tror man ska hända vid 60 eller något. Ja, men precis. Så att väldigt, väldigt mycket, alltså död helt enkelt, har jag tänkt på. Mm. Att det faktiskt inte är för evigt, det tänker man ju inte på. Ja, jag håller med, man tänker mer att det inte, det gjorde man inte när man var 25. Nej. Så tänker man ju inte att man inte lever för evigt. Precis. Då var det liksom, så det har jag ju blivit varse, att vi kommer dö en dag. Och det kommer ju bli melankoliskt av såklart. Och det genomsyrar nog det jag skriver nu för tiden mycket, att det är också ett ämne som jag tycker att folk har tagit lite väl lite i kanske. Mm. Både vad gäller sång och musik och vad gäller i det vardagliga livet, att man är, det är lite obehagligt. Man skämtar ju. Men det är ju väldigt vemodig och sorgsen på många dina låtar, så är det. Men ja. Är du så i verkligheten också, höll jag på att säga, eller liksom är du... Nej, inte. Jag är socialt sett så här mellan dig och mig, eller när jag träffar människor, så är jag inte det. Men när jag sitter och skriver och när jag är ensam, så är jag ju det alltså. Mm. Jag väljer ju inte att när jag är ensam liksom sätta mig och titta på sketcher liksom, på datorn. Nej. Jag väljer däremot att sitta och titta på intervjuer med människor som jag tycker mycket om. Mm. Cohen eller Neil Young eller du vet, Roy Orbison som var sista jag satt och kollade på. Och ja, men det, jag tycker det är väldigt intressant att höra liksom vad de har tänkt på, hur liksom här, hur det har utvecklats för dem och... Ja, det låter ju som du, men du har hållit på med musik väldigt länge, så du kanske är 40 redan nu på något vis, eller det vill du inte höra, ja. men de tankarna har du redan, det låter som. Ja, precis. Ja. Ja, men jag är väldigt intresserad av de här lite människorna som har vänt sig bort från, från samhället, eller vad man ska säga. Jag har inte gjort det på det viset, men jag tycker det är intressant. Har du haft dem för ögonen när du har skrivit många av dina låtar? Så? Ja, eller omedvetet, men de finns där hela tiden. Ja. Det har jag. Ja. Ja, jag tänkte säga några ord om dina skivor här. Mm. Den första, du har ju hållit på och skrivit låtar, berättar du. Du har hundratals låtar, eller hundra låtar berättar du i skrivbordslagen, så du skulle kunna göra en Ulf Lundell under vulkanen. Men du portionerar väl lite. Men, som femte skivsläpp kanske det är dumt släppa en box med. Du väntar ju till 2006 här då, när du gav ut den här Kisa kyrka-spelningen. Hur kommer det att du väntar så länge med att ge ut något eget? Jag tror att det är en väldigt tur. För att... Men jag är inte så förtjust i det här 16-åriga. Liksom har aldrig varit när man är 16 och ska se sin skiva. Jag tycker man kan få mogna lite. Jag menar, skulle jag släppt grejer som jag skrev när jag var 18, så hade jag... Ja, jag vet inte. Jag hade inte riktigt stått för det, tror jag. Men jag tror jag skriver lite om det där också. Att jag är glad att jag inte spelade in den här skivan för tidigt. Mm. För visst, jag har ju varit på gång också. Men det finns väldigt, väldigt många grejer som gör att... Nej. Men det var den spelningen med de musikerna du hade och så där, och den publiken som man hör, och jag har inte sett DVD:n men jag ska göra det, men det måste vara ett minne för livet för dig och så där. Den spelningen där är en av dina magiska stunder som musiker, eller? Ja, det är. Och jag är väldigt glad att vi spelade in det. För det var magi den. Jag kan fortfarande liksom återkalla känslan av när jag gick ut från sakristian som då fungerade som loge och ska gå ut och börja spela, och jag ser att kyrkan är precis smockfull och hela läktaren är full. Och jag såg inte liksom utgången eller något. Det var precis fullt hela. Det visste ju inte jag innan. Det var ingen som kom och sa till mig att det är fullt, utan det där gjorde ju att man blev, fick en sån enorm skjuts alltså. Mm. Och då i alla fall så innebar det att hela liksom spelningen blev väldigt... Den innehöll mycket energi och sådär. Mm. Så att... Om man tar låtlistan så är det de som du skriver också. Det är hälften egna låtar. Och sen är det hälften hyllningar till idoler som du har haft själv. Eller sådär, Cornelis, Tåström och Ulf Lundell och så. Mm. Lena Cohen. Mm. Jag tyckte jag äter lite, men det gör inget. Ja,
Jo, det är precis som du säger, en hyllning också. Jag har ju haft sällskap av de här gubbarna i mitt liv väldigt, väldigt mycket. Mm. Så jag ser det som en hyllning. Och vad jag också skulle säga med det här för att spela in tidigare, det är också att det är väldigt kostsamt att spela in en skiva. Mm. Enormt kostsamt. Och har man inga pengar, alltså de pengarna, och inga föräldrar som pumpar in eller... Mm. Då går, vad gör man? Ja, jag kunde ha din skivbolagen och legat på och tjatat, men det ligger ju inte riktigt för mig. Så att, det är också en anledning. Ja, du vill göra det på ditt sätt och sådär också. Ja, och sådär, ja. Det är mycket skönare att göra det. Ja, du ska snart få spela här. Men jag tänkte, tre, du har släppt Aldrig som dem 2007 och Halvvägs ifrån 2009. Sen är det en liten singel här med lite... Till de tålmodiga trogna som är från någon outtake från den Halvvägs ifrån där. Och sen kom den Kisa-skivan som man kan kalla den, eller barndoms tillbakablickandet i fjol då. Just det. Om jag får, jag tycker den här Halvvägs ifrån är väldigt mycket leva i nuet och massa kärlekshistorier. Och så här, den här är en liten outsider-skiva och det här är liksom barndomsskiva. Har jag helt fel i min tolkning eller hur? Nej, det var skönt att du sa det låt till, för jag har tänkt så. Men det är sant. Det är också det som är så roligt med att ge ut skivor. Att det är efterhand. Som nu när du säger, jag har inte tänkt på det där. Så ja, så är det nog. Men den här i koppel som är från Aldrig som dem. Är det någon dålig chef eller någon fru som hunsar dig som du tänkte på? Du har inte nämnt namn. Nej, det är det inte. Det jag skrev faktiskt till en tjej som kände sig väldigt mycket så. Mm. Hon tyckte inte att hon var fri på något sätt. Och ja, men det är sant, för den där skivan för Aldrig som dem, den är ju ihopskriven också. Det var ju på den tiden när jag, mellan kanske 17 och 22. Och då vill man ju bara vara fri från allt. Mm. Och så det kan vara så. Och rädd för att bli vuxen. Faktiskt. Ja. Så att den kan nog innehålla många spår av flykt. Born to Run var säkert en sån här, jag menar, det är också en låt som alla som håller på med musik förr eller senare passerar, och den går inte ihop med to be. Nej. När Halvvägs ifrån då, det är ju lite mer leva i nuet och ta vara på dagen på något sätt, ja. Eller håller du med om det? Ja, det kan jag nog hålla med om. Precis, den är också den rockigaste av dem så att säga, den roaste skivan. Den första studioskivan är ju inspelad lite med pålägg. Medan Halvvägs ifrån är mycket mer rå. Och det gillar jag, så det har jag fortsatt med sen. Plus att alla skivor innehåller ju spår av min son, såklart. För han har ju förändrat hela läget för mig väldigt mycket. Leonard, fast han är inte döpt efter Leonard Cohen. Nej, han är inte det. Det slumpar sig så. Ja, det ser man ju på den här, framförallt sista spåret på Sånger från lämnade länder och sådär. Precis. Men den här I dalen mellan bergen, vilket gensvar har fått av den i Kisa? För jag tycker den är bra skriven, för man kan ju sätta in den i Motala eller Mjölby eller var som helst. Ja, precis. Nej, inte något alltså den mottagandet, jag märker det direkta i livesammanhang. Ja. Decibelstyrkan på applåderna. När du spelar här omkring eller när du, ja, när du är iväg? Ja, vart jag är. Aha. I Stockholm får man inga applåder alls. För du vet de inte om de ska applådera riktigt eller om kompisen gör det, så gör något. Nej, vars. Men det är nog en sån låt som man lyssnar på något sätt. Det finns låtar som man kan välja att gå och ta en öl under eller så, men just den är en sån låt som man... Ja, jag förstår att du vill ladda för spelningen, men jag önskar lycka till så, och ses vi framöver, så ser vi fram emot nästa skiva. Absolut, tack så mycket. Ha det bra, tack.